Sigur 3. Kathy har ett lån på 18 000 kronor. Så lån skriver jag direkt så här. 18 000 kronor. Där årsräntan är ränta. Räntesatsen är 8,4%. Lånet ska återbetalas på 2 år med lika stora amorteringar varje månad. Så har vi amortering där nu då. Ska vara 14 000. Dividerar man 24. Varför 24? Det ska vara på 2 år varje månad. Så det ska vara 750 kronor varje månad. Amortering då. Okej. Uppläggningsavgiften. Är 350 kronor. Och avgiften. Är 40 kronor. Okej. Hur mycket ska man amortera varje månad? Det har vi berättat redan. Ja. Jag tar en annan penna där. A. Det är 750 kronor. Varje månad. B. Hur stor blir första månadsbetalningen? Så vi måste först titta på 18 000. Multiplicera med 0,084. Eller. Oh. Nej, det behöver vi inte. 0,084. Det finns ingen eller. Förlåt för det. 14 000. Multiplicerar 0,084. Så får vi 1512 kronor. Det här är årsränta. Så har vi 1512. Dividerar med 12. För att få månadsränta. Dividerar med 12. Där kanske kom det min R eller direkt. 126 kronor. Min eller direkt så här. 8,4 dividerat med 12. Det skulle jag ha tänkt så. Men. Då får vi 0,7. Så får vi 0,007. Det här är fortfarande procent. Så har vi 0,007. Så har vi 18 000 egentligen. Multiplicerar med 0,007. Så får vi också 126. Så det är upp till er. Det går att räkna också. 18 000. Multiplicerar 0,007. Det går bra också. 126 kronor också. Men jag gör det här nu. Och sen B. Finns det mer? Ja, det finns mer. Vi skulle betala 750. Nu ska vi svara här nu då. 750 kronor. Addera med 126 kronor. Addera med 350 kronor. Addera med 40 kronor. Så får vi. 750. Addera med 126. Addera med 350. Addera med 40. Så har vi 1266. 1266 kronor. Jag glömde skriva kronor där och kronor där.